det blir allt tuffare. Prins William är djupt skadad efter sin bror, prins Harrys skandalbok. Nu ställs Englands blivande kung mot väggen. Prins William, 40 år, har börjat på ett fasanfullt sätt. Det är nästintill svårt att greppa omfattningen av lillebror, prins Harrys, 38, svek. Den rödlätte kungligheten har precis kommit ut med sin bok, Spare, den andra, på svenska, och skandalen är av historiska magnituder. Skrällen på TV4, han blir kanalens nya kungareporter på kanalen. I boken avslöjar prins Harry inte bara intima detaljer som sig själv. Läsarna får bland annat ta del av hans sexdebut och drogvanor. Etter värre blir det när han avslöjar ytterst privata detaljer om prins William. Han återger till och med privata konversationer, vilket förfärar William. Kommer han någonsin våga prata förtroligt med sin bror igen? Prins Harry påstår även att prins William slagit ner honom till golvet under ett bråk i köket på Kensington Palace. Diskussionen handlade om Meghan Markle, 41, och blev enligt Harry så animerad att den övergick i våld. Drottning Margrethes stora sorg efter nya tragedin Harry föll ner på golvet över en hundskål i keramik som gick sönder och skar honom blodig i ryggen. Meghan Markle ska ha upptäckt skadorna på sin makes rygg, som då berättade att prins William hade slagit ner honom och att en halskedja hade slitits av. Den brittiska kungafamiljen har ännu inte kommenterat boken eller dess innehåll. En källa säger till Page Six att William är både rasande och förkrossad över sin brors beteende, rapporterar svensk damtidning. William kokar i det tysta och är förkrossad över vad Harry har gjort. Han kan bara inte förlåta Harry för sakerna han har skrivit, säger en kunglig expert. Beskedet, Victoria och Daniel lämnar Haga slott samtidigt, säger prins Harry att han hoppas kunna återförenas med sin bror och far i framtiden. Han påstår att han älskar dem väldigt mycket, vilket är svårt att tro med tanke på hur utlämnande boken är. Prins William har vid flera tillfällen konfronterats av media med frågor kring boken. I samband med när William och hertiginnan Kate, 41, besökte en välgörenhetsorganisation fick prinsen upprepade gånger frågor från reportrar om skandalboken. Ers kungliga höghet, har du hunnit läsa din brors bok än? Frågar en reporter i ett klipp som publicerats i sociala medier, skriver svensk damtidning. Prins William väljer att helt ignorera reportern, han tittar stint rakt fram. I ytterligare ett klipp på sociala medier är det en annan reporter som frågar prins William, som även då väljer att ignorera frågorna helt och hållet. TV-stjärnans skoningslösa attack på prins Harry. Prins Carl Philip förlorar kungliga arvet Victorias sköna revansch på kungen efter storbråket.